Ja, ett enkelt exempel är ju när jag varit och handlat och liksom har två stora matkassar och sen då ska jag gå med dessa som är nästan lika stora som mig. Och det fattar ju vem som helst att det går ju liksom inte. Och sen på det då gå till en busshållplats och även hoppa på bussen där jag har svårt att komma på sätena med de här stora kassarna som inte är anpassade för mig heller eftersom de är ganska höga. För det finns ingenting som är anpassat för mig, för allting är ju anpassat för normallånga människor. Hur reagerar människor runt omkring dig när de ser dig på stan eller liknande? Ja, vissa pekar ju och kollar och även tar kort och skrattar och så bakom mig. Och det tycker jag är helt sinnessjukt i dagens läge, för det är ändå 2019 och idag ser ju liksom alla olika ut, så jag tycker det är helt sjukt. Och det är liksom vuxna människor som gör detta. Och jag tycker det är skrämmande, tycker jag. Du har fått avslag två gånger, väl från Försäkringskassan, för att få bidrag. Kan du inte berätta om det här? Ja, jag sökte ju om bilstöd då för jag måste ha min bil och den bilen jag har nu håller ju på att gå sönder och sen nu behöver jag köpa en ny då, så då sökte jag bilstöd till Försäkringskassan och fick då avslag första gången då jag även hade skickat in två läkarintyg där båda läkarna skriver klart och tydligt att jag kan inte ta bussen för jag har svårt att komma upp på sätena och jag kan inte gå till busshållplats och så, för det är oftast inte busshållplatser som är nära dit jag ska. Och jag har även ett jobb liksom som jag måste ha bilen liksom, och att det finns inte alltid bussförbindelse till alla de jobben. Nej, men och då fick jag ju avslag, så nu har jag överklagat, så nu väntar jag på svar från det då.